Ja, Alfons Samsted utsett till matchens lirare i BoIS i din första match. Hur kändes det då? Besviken naturligtvis efter förlusten. Ja, besviken, men det viktigaste är ju att ha 3 poäng och vi gjorde det inte idag. Men vi jobbade hårt. Vi hade en tuff första halvlek och kunde lira mycket bättre i andra halvlek. Så det kan bli bra om vi jobbar rätt med matchen och fortsätter på en, vad säger man, en bra väg. Ja, vad var det som gjorde att du kom till Landskrona BoIS? Jo, jag har ju varit i Norrköping nu lite mer än 1 år och har inte spelat så mycket, men sen kom det upp nu i slutet av juli. Jag kunde komma hit och få matcher och köra hårt och ja, jag kollade läget och kunde träna här lite grann och det ser bra ut och bra kvalitet i matchen, så jag hoppas jag och laget kan bli bättre. Och du vet vad som väntar i nästa omgång? Ja, det vet jag. Det är en tuff match mot Helsingborg och det är en rivalry, inte sant? Ja. Jag hoppas att ni reser allihopa. Ja, exakt. Vi måste ta truppen tillsammans. Nu får vi några dagar till att återhämta oss och försöka göra så bra vi kan mot Helsingborg. Ta 3 poäng. Bra, tack. Tack.